Hej! Och välkommen till Hannas julkalender. Vi ska ha lite roligt nu innan det är dags för jul. Och då måste man ju göra lite saker för att det ska bli juligt och komma in i stämning. Så att man får det roligt. Och idag är 1 december och då ska man ju se till att få julkalendern igång. Med lite roliga grejer. Då ska vi se vad det blir. Ja, vad börjar man med då? Jo, och ändra så att det blir december på kalendern. Så där, nu är det december. Men den ser ju inte så där jättejulig ut. Så jag har en rolig idé. Så, nu har han en jultomtemössa, men jag tänkte han är ju alien så det kanske, jag tror det här blåa är vad de har på hans planet. Så jag gör det lite roligt för hans skull också. Men det är inte bara den kalendern man ska ändra, det är ju nu. Som sagt, 1 december och då måste man ha en chokladkalender. Annars så vet jag inte riktigt hur man gör för att räkna ner till jul. Så nu tar vi och går och till affären och köper julkalender då. Dagens ilandsproblem. Det finns fler än en att välja mellan. Ska man ta. Den. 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 De innehåller ju samma sak, choklad. Men alla är ju lika fula. Vad fan tar man? Då var man klar och ja, jag kunde inte bestämma mig. Så det blev alla tre. Man kan inte få för mycket choklad. Det var allt det roliga för idag. Så ser vi fram emot nästa avsnitt och närmare fram till jul. Så, god jul då.